Hej! Nu har vi kommit till Flygbergets brandtorn. Vi ska kolla på stjärnnedfallen, eller meteorfallen ikväll. Så vi tänkte att vi ska hitta en skjutspott. Så vi är högst upp på Flygberget och sen ska vi upp i det här. Som ni ser, brandtornet. Får se hur det här går. Undrar om man kan se det här även. Och fortsätta uppåt. Hur ska det här gå? Vi har stött på patrull i form av... Oh, det var fucking jävla mygg. Det här är det sjukaste jag har sett en myggväg någon gång. Vi ser ju tätheten alltså. Nej, du kan inte bara stå här i det här. Men utsikten är det inget fel på. Däremot myggjävlen är det en massa fel. Oh, jävlar! Ja, nu måste jag stänga. Sådär, sista trappstegen för Flygbergets brandtorn. Jävlar vad nojigt, men kolla in. Helt jävla sanslös utsikt. Kör lite panorama vi. Vi är här uppe också. Myggen alltså. Ska försöka om jag törs. Lägga så här. Det här är... Fy fan vad äckligt hoppas in. Nu får vi hoppas att det klarar upp och vi får se lite stjärnfall i alla fall. Peace. Ja, det får bli ner igen. Ja, jag skulle ta fram kameran för att filma så plötsligt kom den jävla skit. Kolla. GPS. Den är ute alltså. Det var inget bättre för mig.